Ja, hörni, välkomna ska ni vara till aftonens föredrag om världsfred. Och ni förstår att jag har också valt en bra dag. Jag har skrivit det i FN 70 år idag. Lite speciellt faktiskt. Och visst är själva ordet också världsfred oerhört vackert ord. Jag blev stoppad på Brommaplan häromdagen av en som hade mikrofon och skulle intervjua radion. Och så sa han så här: vad är det vackraste ordet du vet? Så här spontant. Ja, så jag kom på. Jag tycker att ödmjukhet är ett vackert ord. Det är liksom ett mjukt ord och det är ett vackert tillstånd hos en människa. Så då var han glad att han har fått ett ord. Men man skulle också kunna säga världsfred är också ett vackert ord. Det innehåller så mycket. Men är det bara en utopi, detta med världsfred? Men skulle man fråga människor i allmänhet så svarar de lite grann så här: det har alltid varit krig och det kommer människan som krigar och det kommer man att fortsätta med. Lite grann som man tänker att man tänker inte på att man säger det har alltid varit vinter, det kommer alltid att vara vinter, utan i det allmänna medvetandet så tänker man lite ytligare så där att jo, men människan hon har ju alltid krigat. Men vet ni vad? Enligt forskningen idag så har man ju sett att det blir allt mindre krig på jorden. Om man tittar bakåt över århundradena så har det blivit mindre krig och mindre antal människor som har dött i krig. Dock hände det någonting 2014, vände det. Så att från de här två sista åren så har den här nedåtgående kurvan av antalet döda i krig har nu vänt och går uppåt igen. Så det är ju lite dåligt omen kan man tycka då, att det har blivit sämre igen. Och hur man egentligen skapar fred, vi ska prata om det. Jag ska ha ett litet föredrag och sen så ska vi samtala om de här sakerna. Hur man på ett bra sätt skulle kunna skapa fred. Problemet egentligen med den vanliga naturvetenskapen, det är väl det att man har ingen riktigt djupgående kunskap om människans struktur, alltså andliga struktur. Vad är det för drivkrafter som ligger bakom och sådär? Var kommer vi ifrån? Vart är vi på väg? Det finns ju liksom inte i den vanliga naturvetenskapen. Man skulle kunna säga att den här bilden som Martinus har kallat för kosmisk medvetslöshet är liksom en bild av vad man tänker, så det här är den fysiska kroppen och så finns det här en massa medvetande energier, gul känsla och grön intelligens och så vidare. Men man vet inte riktigt heller hur det här medvetandet fungerar, hur de här energierna förhåller sig till varandra. Och framförallt, man har ingen andlig överbyggnad i den här, utan det är liksom bara mer den fysiska sidan och så har man lite medvetande energier. Men så tänker man ju ändå att det här medvetandet, det produceras av den fysiska hjärnan och därför så saknas det någonting i den här världsbilden. Jag tycker ju alltid om att visa den här symbolen på grund av att det är Martinus första symbol och den berättar egentligen om det hela. Hela världsalltet är fyllt av medvetande. Det är själva grunden till allt liv. Här har vi världsalltet, skapare, gudomen med sina skaparimpulser, medvetandefältet som går genom hela världsalltet, jordklotet med dess mänsklighet. Och så är det så att ni ser mellan alla galaxer och mellan alla klot ute i världsrummet så är det medvetandet som håller det hela på plats. Så mörk energi och mörk materia är liksom inget mysterium om man studerar Martinus kosmologi. Allt sammans är bara uttryck för medvetande krafter. Och då kan man säga det att det är olika. Det finns sex olika grundenergier då i de här medvetande krafterna. Och mörk energi och mörk materia, det är ju då mer uttryck för tyngd energi och känsloenergi. De här expanderande och sammanhållande energierna som Martinus beskriver. Det är ändå det som är det primära, alltså det är inte det fysiska utan det är den andliga strålformiga materien. Och där har vi den stora skillnaden mellan naturvetenskapen och den andliga vetenskapen. Allt är liv och dessutom är det så att allt liv har samma andliga struktur. Det spelar alltså ingen roll om det är ett jordklot, om det är en bakterie, ett djur, en människa eller en atomkärna. Allt har exakt samma andliga struktur i sig. Nämligen
jaget längst upp en förmåga att skapa och uppleva, och den har medvetande energier och den skapar en upplevelse, den har en fysisk kropp den kan skapa med och uppleva med. Det spelar alltså ingen roll. Detta är egentligen, vet ni vad, livsmysteriets lösning. Om man verkligen förstår de här levande väsenets grundanalys, så förstår du allting i hela världsalltet. För världsalltet har också samma analys, och allt liv. Och eftersom det inte finns någonting annat än liv, så är verkligen det här att kunna meditera in och gå in i den symbolen är verkligen oerhört kraftfullt. Den innehåller så otroligt mycket. Och som ni nu såg, så förra symbolen så var det egentligen bara den här nedersta tredjedelen. Det var helt enkelt massa frågetecken här. Den andliga överbyggnaden med jaget och skaparförmågan, den eviga delen, fanns inte alls med i den naturvetenskapliga förklaringen utav livet. Och då förstår man också, hur skulle man kunna förvänta sig att vi ska gå mot fred om vi har uppstått i en explosion, och varje människa som kommer till världen har aldrig upplevt livet tidigare. Hon kommer bara hit som en tabula rasa och är här på jorden i 70, 80, 90 år och sen försvinner hon. Och sett utifrån den vetenskapen så kan man kanske vara lite pessimistisk, för det betyder helt enkelt att människorna hinner inte utvecklas så mycket under ett enda jordeliv. Men den andliga vetenskapen bjuder på något helt annat. Här ser vi en bild av vår utveckling helt enkelt. Här har vi då det eviga jaget, här har vi X1 som man kallar det för, X2 området, skapar och upplevelseförmågan, och här har vi den skapade världen X3. Vi har mineralriket, växtriket, djurriket, och här går gränsen till jordmänniskozonen. Nu är vi på väg framåt mot ett nytt riktigt människorike. Nu ser ni helt plötsligt att det finns ett riktning, det finns ett mål. Det är liksom inte en blind utveckling, för det måste det vara om man har en materialistisk livssyn. Då finns det liksom ingen, det är inte liksom planlagt någonting, utan det är spontana mutationer i genmaterialet, och så får man hoppas på, ja, man tror ju att den starkaste överlever, att det ska bli bättre och bättre, men ingen styrning, ingen riktning i det hela. Men här ser man verkligen hur medvetandet successivt utvecklas från ett mera sovande stadium i växtriket, börja på att vakna upp i djurriket, bli mer och mer kännande, uppleva smärta, mycket lidande, för att sen då utvecklas mot det kärleksfulla, riktiga människostadiet. Det är ju egentligen det som är grunden till fredens skapelse, absolut. Att förstå att det är en fråga om en utvecklingsfråga, en moralisk fråga. Hur mycket nästa kärlek kan människorna manifestera? En annan sak, nu blir det lite så här grundläggande, men jag tycker det är bra att man har det också i ett föredrag, att det är vackra symboler att ta grunden till den andliga vetenskapen också, för att det behövs för att man ska förstå också vart vi är på väg och hur man ska kunna skapa världsfred. Det är nämligen så, säger Martinus, att för att uppleva livet så behövs det kontraster. Allt är kontrastupplevelse, och säger han, alla kontraster är arrangerade i kretslopp. Kretslopp. Vi har dygnets kretslopp, en ljuskulmination, en mörkerkulmination, dagen och natten. Årskretslopp, mörkret, vintern, ljuset, sommaren. Martinus säger, det finns mycket större kretslopp. Och där har vi det kosmiska spiralkretsloppet, där det finns en natt, en mörker, vinter. Det är växtriket och djurriket. Och så har vi en ljuszon, nämligen visdomsriket, den gudomliga världen, där ljuset, det mentala, andliga ljuset kulminerar. Och just nu befinner vi oss faktiskt här i den mentala vinterzonen. Det är ju inte undra på att det är krig och att det är mycket ovetenhet och smärta och sjukdom, där vi faktiskt befinner oss i den kosmiska vintern. Det är där faktiskt som mörkret ska kulminera. Varför? För att du ska uppleva det kosmiska ljuset. Det är liksom kontrasten för att du ska uppleva kärleken. Hur skulle man kunna uppleva kärlek om man inte hade upplevt något av kärlekens motsats? Det går bara inte. Och där ser vi då också att Gud måste verkligen, hela världsalltet, måste verkligen innehålla
både mörker och ljus. Och att Martinus säger, ja, mörkret det är det obehagligt goda, medan ljuset det är det behagligt goda. Men båda två är av goda, båda två är egentligen kärlek. Den ena kamouflerad kärlek och den andra mera öppen kärlek. Så egentligen förståelsen av spiralkretsloppet det är någonting oerhört fundamentalt i Martinus kosmologi. Medvetandets eviga förvandling. Hur ska Gud och alla gudasöner och gudadöttrar kunna uppleva evig livsupplevelse? Jo, genom att ständigt förvandla och pånyttföda medvetandet. Hur håller man medvetandet ständigt vid liv? Jo, just genom ständigt gå från mörker till ljus för att hela tiden pånyttföda det kosmiska medvetandet. Och det känner ni också igen, den här symbolen, den heter faktiskt Tai Chi-symbolen, yin och yang, ljus och mörker, en evig förvandling. Det är verkligen en gammal symbol och på sätt och vis är det här en variant av det. Att vi alla måste utvecklas i ett kosmiskt kretslopp. Men det fina är nu ändå att vi har passerat mörkrets kulmination och vi är på väg nu med rask fart in mot ljusare tider, mot våren och sommaren i det kosmiska kretsloppet. Men vi är som sagt var fortfarande befinner oss i djurzonen och vi är egentligen också intelligenta däggdjur, säger Martinus. Och det är stor fara. Intelligenta däggdjur. Det är värre än vanliga rovdjur. Han har faktiskt döpt det till djävulsmedvetande, djävulsstadiet. Att man kan verkligen med intelligensen skapa bomber som man kan fälla över en stad och dräpa några miljoner människor på bara sekunder så här, det klarar ju inte djuren av. Så att man har liksom kommit ett steg längre i sin utveckling. Men tack och lov, så finns det en annan fundamental princip i världsalltet som reglerar att vi alltid kommer att möta det vi själv sår. Det är ju det, reinkarnationen och som man sår får man skörda, eller karmaprincipen. Det är verkligen livets pedagogik. Hur skulle gudomen kunna skapa ett universum, ett kosmos, som inte har den principen? Omöjligt. Det är verkligen den feedbacken, det är verkligen den principen som gör att till sist kommer alla levande väsen att få reda på om det här var bra eller inte bra. Du får ju tillbaka hela tiden denna livsfeedback. Det är så genialt och den enda möjligheten att skapa medvetenhet, att man får smaka på sin egen medicin. Här ser vi nu vår nuvarande inkarnation. Här har vi forntiden, framtiden. Vi ser att vi sår och skördar också i innevarande inkarnation. Det är liksom korta karmavågor. Men vi ser också att det vi gör idag, det kommer också att ha påverkan på nästa inkarnation. Det kommer att ha påverkan på nästnästa. Man skulle kunna säga att vi redan här och nu skapar också framtiden genom vårt sätt att vara, nya talanger som vi tränar upp. Och vi ser också att forntiden också slår in i vår nuvarande inkarnation. Vi har sått och vi har gjort en massa både positiva och negativa saker som kommer tillbaks och påverkar oss i vår nuvarande inkarnation. Det här är också liksom en princip som alla människor till sist kommer att inse, att detta är själva kärleksstrukturen. Helt enkelt. Genom reinkarnationen och karmaprincipen så ser man att allting är uppbyggt av kärlek. Absolut. Du får hela tiden bara det sår och skördar och du kommer att bli medveten om vad som är gott och vad som är mindre gott. Och här har vi universum och livets struktur. Jag tycker mycket om den. Hur är universum strukturerat? Ja, vår kropp är en absolut identisk kopia av hela kosmos, av hela universum. Martinus kallar oss att vi är universumbärare. Det är fantastiskt. Det här är mitt jag, mitt övermedvetande skapar förmåga. Det här är min kropp, det här är mitt hjärta, min lever, olika organ i kroppen. Och sen ser man att hjärtat har också ett jag, ett medvetande. Hjärtat består av hjärtceller som har ett jag, medvetande och så vidare.
i oändlighet neråt i mikrokosmos, liv inuti liv. Om det här skulle vara världsalltet eller Gud, så ser vi också Guds jag, Guds medvetande, Guds kropp. Då ser man också att det stämmer som det står i Bibeln. Det är i honom som vi lever, rör oss och är. Allt liv i hela världsalltet befinner sig ju i Guds kropp eller Guds medvetandefält. Som livsväsen, livsenheter inuti livsenheter. Egentligen också ganska logiskt om man ska fråga en människa, men vad är Gud? Ja, men Gud måste väl ändå vara hela skapelsen, hela kosmos är väl ändå Guds utsida, Guds fysiska kropp. Men bemärk, det är bara den fysiska sidan. Ja, det är ju till och med så att naturvetenskapen känner ju bara till 4-5%. Det är den fysiska materien, medan 95-96% vet man inte vad det är. Det är osynligt. Mörk energi och mörk materia. Ja, det tror jag det är därför att det mesta utav tillvaron är ande eller medvetande. Medan den fysiska materialiserade sidan är bara en liten, liten del vad man har sett inom vetenskapen. Så att säga egentligen att Gud är ande heter det ju också liksom i Bibeln. Och det stämmer också väldigt mycket. Även vi faktiskt är djupast sett ande. Den fysiska sidan är bara en liten tillbyggnad som vi har ibland. Det är på sätt och vis också en holografisk princip. Vi kan se att som det är i det lilla så är det stora. Och tar man bara en liten, liten del av ett hologram och förstorar upp det så har man hela bilden. Och så är det också med om man tar bara en molekyl eller en atom i vår kropp så innehåller den en bild av hela världsalltet. Det är det som är så fantastiskt. Allting finns även i vårt universum. Och Martinus säger till och med, er universum, er kropp är kosmiskt sett inte mindre än det kosmos som ni lever i utanför er. Egentligen så finns inte storlekar utan allt bara är. Så här skriver också Martinus i Livets bok 7 om roten till det onda. Vare sig vi står inför ett världskrigshelvetes skräck eller dödsdans är det bara en fråga om en mera dämpad utlösning av antipati mellan människor, så är grundorsaken alltid i sin innersta analys parternas felaktiga bedömning av varandras speciella moral eller livsuppfattning. Man tror nämligen att alla människor ska vara ungefär som en själv. Det är väl bara att det var för uppträden på det där sättet. Det är väl bara att skärpa sig. Man pratar egentligen inte så mycket om att det skulle vara olika moralisk utveckling på människor på jorden. Utan alla har ju ändå bara ett liv om man har kommit till jorden. Och man borde väl vara ungefär på samma steg alla på jorden. Men så är det inte. Och det blir också mer förståeligt med en andlig syn på tillvaron. Att det finns yngre själar och äldre själar också här på jorden. Men framförallt då att vi bedömer dem, man tycker ändå att de borde kunna göra som en själv, och då missbedömer man saker och det blir krig och det blir en massa saker därför att man tycker att de borde kunna göra på ett annat sätt. Och här har Martinus en symbol på det, människans övertro om nästan. Också solens kosmiska strålar. Här har vi mera instinktbundna väsen, känsloväsen, intelligensväsen. Och så tänker människor i allmänhet, ja men alla befinner sig väl ändå på samma stadium i utvecklingen. Och det är just det som är problemet. De här befinner sig egentligen inte på samma stadium. De står inte på samma steg, men vi tror det. Det här ska bara visa också på att alla levande väsen lever egentligen från på makrokosmisk energi. Vad skulle vi göra utan solen? Det är ändå solen och solens energier som befruktar allt på jorden. Precis allt. Skulle jorden slockna så skulle också allt liv på jorden försvinna. Så det är den makrokosmiska livgivande strålningen också som kommer till alla levande väsen. Det här är den riktiga föreställningen om nästan. Människans olika karaktärsteg. Här ser man då också att de är placerade faktiskt på varsitt steg i utvecklingen. Och då blir det också mera förståeligt att man kan inte dra alla över en kam. Utan de är verkligen olika. Vi har olika möjligheter, vi har olika begränsningar som gör att vi inte kan förstå eller tolka livet på samma sätt.
Och man kan också tänka sig att alla de här stegen, de består också av många, många mindre moraliska och karaktärsteg helt enkelt. Det finns ju en forskare som heter Kohlberg som faktiskt har forskat på det här med moral. Att det finns moralisk utveckling bland människor pratar man inte så mycket om. Denna Kohlberg, han har gjort moraliska dilemman inom psykologin och så ser han efter hur människor kommer att lösa de här moraliska dilemman och så ser han att det är väldigt distinkt hur människor kommer att lösa det här moraliska dilemmat. Vissa gör det mera primitivt, andra har en väldigt, väldigt hög och andlig och moralisk sätt att lösa dessa konflikter. Och han har faktiskt indelat, tror jag, från 1 till 7 en stege. Och de som är längst upp, de är just på gränsen också, det man skulle kunna kalla för kosmiska glimtar i alla fall. Därför att så kärleksfullt löser de den konflikten som de står inför i ett tänkt scenario. Det är intressant att man till och med kan göra en sån studie och titta på människans moraliska utveckling. En som brukar prata om de sakerna, det är faktiskt Mikael Krall, då, psykologen från Göteborg, som också håller Martinus föredrag. Han har pratat också om Kohlberg någon gång här i Stockholm på den hållt föredrag här. Nu ska jag bli lite mer praktisk. 3 stora hinder för världsfred. Och en stort problem, det är vapen- och försvarsindustrin. Man skulle kunna säga att det finns 3 typer av väsen på jorden. Försvarsväsen och fredsväsen. Och många människor kanske är ändå försvarsväsen på jorden, ändå att man vill gärna ha ett försvar. Det fattas då bara, det är klart man ska försvara sig också, det är klart att vi ska ha ett försvar och vi ska värna om våra gränser och så vidare. Så på sätt och vis skulle man kunna säga att större delen av jordens människor tillhör krigsväsen herregud vad svårt det var. Vad svårt det var med detta med försvarsväsen. Medan fredsväsen ändå är i en liten minoritet än så länge på jorden. Och det kommer till uttryck också att man tror på vapnets makt. Och det är ju lite pinligt också att man även i Sverige håller på med att ska sälja krigsvapen eller försvarsvapen till andra länder och sådär. Men som sagt, än så länge är det på det sättet. Och sen har vi ett annat stort problem, kapitalmakten och penningssystemet, som är ett enormt stort problem. Och sen har vi köttätandet och dödandet av djur. Jag tar upp de 3 bara som är oerhört, vad ska vi säga, viktiga att göra någonting åt. Därför att de är en väldigt stor karmagenerator över mänskligheten, skulle man kunna säga. Så länge som de här är helt styrande. Och inte minst då kapitalmakten och kapitaldiktaturen då. Jag slog upp det här bara världens vapenarsenal och det här var från 2007. 8000 miljarder kronor lades till vapenindustrin. Och alltid när man får de här siffrorna så är det alltid i underkant, för att oftast är det mycket mera. Man döljer helt enkelt hur mycket det rör sig om. Men man förstår att det är sådana enorma biljoner. Skulle man bara ta en liten bråkdel av de biljonerna så skulle man få vatten och mat naturligtvis till alla människor på jorden. Det förstår man. Men på grund av rädsla, det är klart att man ska försvara sig och så vidare. Man vill ju inte prata så mycket om krigsindustrin i de flesta länder, men man ska vara liksom ha vapen upp över öronen för att kunna försvara sina gränser. Och vi ser också att de länder som där är fritt med vapen så skjuts det och dräps mer än någonsin. 8 biljoner bara det året. Och Martinus har en symbol som han kallar för intolerans. Vi ser här hur världsalltets gudomen sprider ut. Hela världsrymden är fylld av kärlek. Världsalltets grundton är kärlek. Och även skulle det kunna nå jordklotet. Men så länge som olika människor är i konflikt med varandra eller olika stater och länder är i konflikt med varandra, så ser man hur de effektivt utestänger det kosmiska ljuset från kosmos eller från gudomen. Och då blir det också krig och brand.
på jordklotet. Intolerans. Tänk att det är verkligen det som är själva grunden. Medan då tolerans, dess motsats, är ju det som skapar fred. Så tänk på det. Det konflikter mellan enskilda människor eller mellan olika stater, det utestänger effektivt det kosmiska kärleksljuset. Så detta med, jag ska komma tillbaka till båda alla de här sakerna när jag sen ska sammanfatta det med Martinus 12 punkter. Så jag går lite snabbare igenom dem. Här har vi det dolda krigsfrontens farligaste och mest förödande vapen. Pengar är ingenting mindre än denna dolda fronts atomvapen eller vätebomb. Med detta vapen utplånas normala livsmöjligheter för miljoner människor världen över. Affärsvärlden är den moderna kulturens nya krigsskådeplats. Här stjäls, rövas och plundras i stor utsträckning med både myndigheternas och medborgarnas samtycke. Massor av människor har bragts till nervsammanbrott, depression, livsleda och självmord av denna som moralisk levnadsbana, kamouflerad utplundring av nästan. Nu är han rätt så tydlig och öppen, Martinus, om penningamakten, kapitalmakten. Och han använder faktiskt också uttrycket kapitaldiktatur som vi lever under idag. Har man inte pengarna, har man inte, det är en kontokultur helt enkelt. Och vi vet allesammans här också att det är egentligen bara fiktiva saker som vi pratar om. 97% av allting skapas bara som låneposter i bankerna. Man skuldsätter mänskligheten bara och sen tror man att det är pengar när man har gjort människorna i skuld. Så att det är verkligen en kamouflerad utplundring av nästan hela detta penningssystem som vi har idag. Vi ska komma tillbaka till det också. Och så kommer vi in på den sista utav dem, nämligen djurhanteringen. Moral, vad nämns vi göra? Egentligen är det det som är grunden. 1,2 miljarder djur dödas varje vecka i djurfabriker. Förstår ni? Miljarder pratar vi om. Och skulle man lägga till det antalet djur från havet som dödas, så är det minst 100 gånger flera. Det är sådana otroliga siffror så att säga, som man har så svårt att ta in de här sakerna. Men det skapar en enorm karmabörda över mänskligheten. Martinus säger att det finns två typer av karma när det gäller köttätandet. Dels, det känner man till inom vetenskapen, man blir helt enkelt sjuk, man dör i en rad olika sjukdomar, hjärt-kärlsjukdomar, cancer, neurologiska sjukdomar och så vidare i förtid. Det andra det är att vi är öppen för olyckor, krig, katastrofer och så vidare. Precis det vi utsätter djuren för, det kommer vi också själva tillbaka till oss själva. Och det är det som jag tror också en oerhört klok man såg, Lev Tolstoj. Så länge det finns slakthus så kommer det att finnas slagfält. Tänk vad vis han var, vad klok han var. Jag måste också ha varit väldigt intuitiv som såg det sambandet. Att så länge som vi håller djuren slavade och dödar dem så kommer vi också att ha slagfält och krig. Det är precis det Martinus säger. Det vi utsätter djuren för kommer ofta tillbaka just i form av krig och naturkatastrofer. En annan klok man, Pythagoras, sa ju samma sak. Så länge människorna dödar djuren så kommer de att döda varandra. Ja, minsann. Han som sår mördandets och smärtans säd kan inte skörda glädje och kärlek. Tänk att det här är så oerhört viktigt för att skapa världsfred. Det är ju det. Det är liksom det är saker och ting som ingen människa tänker på egentligen. Men om vi utsätter miljarder människor varje vecka för ångest, dödsångest och för dem till slaktbänken, så kommer ju det tillbaka till oss själva i form av krig. Dessutom också stress och ångest som människor lider av. En oerhört dold men stark samband mellan krigen. Jag tog med Linda McCartney också. Om slakthusen hade glasväggar så skulle jordens alla människor vara vegetarianer. Något att tänka på. Och så här går det helt enkelt till när man sår kriget. Här har vi en bild av inkarnationerna i djurriket och jordmänniskozonen från liv till liv. Här är inkarnationerna, här är mellanliven då, när vi är på det andliga planet.
Den orangea färgen är den dräpande tyngd energin. Här har man förstorat upp en karmavåg. Det kommer in en dräpande karmavåg. Och vad gör du? Öga för öga, tand för tand. Det fattas då bara, klart man ska ge igen. Man kan väl inte vara med sig heller, utan här ska man ge tillbaka med samma mynt. Sätta dem på plats bara. Och det som händer då, det är att man sår ju samma säd igen. Man sår lidande och död också i framtida inkarnationer. Och man ser också att man får en stad i brand. Det blir krig, naturkatastrofer och det blir en dödskult. Det är materialismen och ateismen som smilar där i bakgrunden helt enkelt. Man tror helt enkelt att man har ett liv och här gäller det att ta för sig helt enkelt. Det är verkligen en bild av kulminationen av materialism, ateism. Här har vi en symbol som delar in jordens mänsklighet i ungefärliga tredjedelar. Och två tredjedelar av jorden här ser man, och det här är då enskilda länder i de här olika tredjedelarna med dess regeringar. Och så ser man att de här två tredjedelarna, de är mera inriktade på den orangea, mera djuriska och själviska ideal åt varsitt håll här. Medan det finns en tredjedel också här på jorden som är inriktat mera på humana ideal. Det gula här också, det är de tre världsreligionerna. Men medan den vita stjärnan där och det vita ljuset, det är också den nya andliga världsimpulsen, världsåterlösningen, som också kommer med andlig vetenskap. Så ser man också, som Martinus brukar säga, att ungefär två tredjedelar fortfarande tillhör, för att använda Bibelns ord, getterna, medan kanske en tredjedel tillhör fåren, alltså mera börjar på att bli fredsväsen och längta efter någonting annat. Men så länge som majoriteten av jordens människor fortfarande tror på nationalism och inte så mycket på samarbete, utan det är inte så mycket internationalism, så kommer det också att bli konflikter i världen. Så där ser det ut. Och som ett resultat av det så kommer karman över jorden. Här känner vi återigen de här tredjedelarna. Och här ser vi två stycken karmabågar som kommer in över den här tredjedelen. Och här ser man också att det är liksom död och katastrof och smärta och lidande som kommer in här. En ganska kraftfull karmabåg, beroende på att de själva har sått krig och har väldigt egoistiska ideal. Han säger dock att den här karmavågen är väldigt kraftfull och den skapar mycket lidande. Den här är något mindre karmavåg som kommer tillbaka. Och så säger han så här, ja, när det blir krig, när det blir världskrig, så är det mindre smärtsamt att bli dödad direkt. Kanske det kommer en bomb och så blir det dödad direkt i krigets initialskede. Det är faktiskt ganska så, inte så stor smärta i det, utan det flyttas över ganska direkt över på det andliga planet. Så är det lite lättare karma ändå, att inte behöva plågas i åratal av strålningsskador, invaliditet och så vidare. Och så finns det också en tredjedel här som är mer öppen för den nya världsimpulsen, humana religioner men också andlig vetenskap, där man börja på att vilja samarbeta, internationella lösningar av saker och ting. Och de kommer inte heller då att drabbas av de här karmavågorna som faktiskt är på väg mot jorden just nu också. Vi står ju liksom inför en kraftig utlösning just nu. Det kan man också se på det sättet att försynen håller på att flytta om människorna på jorden väldigt mycket. Varför är det så mycket flyktingströmmar? Jo, det beror helt enkelt på att innan man ska utlösa väldigt stora krig, så kommer också försynen ha mycket, mycket jobb att flytta människor så att de är på rätt ställe när kriget ska bryta ut mer kraftfullt på vissa områden. Och det är väl inte så svårt att gissa att ett sådant område just är Mellanöstern också, där det måste flyttas ut människor för att det kommer att bli kraftfulla, ännu mer kraftfulla krig i de områdena. Så försynen har bråda dagar idag med att flytta på människor över jorden. Tack och lov så kan man säga finns det en princip som Martinus kallar för den kosmiska syndernas förlåtelseprincipen. Det finns faktiskt. Och det betyder helt enkelt, här har vi återigen inkarnationerna. Och här är nuvarande inkarnation och framtida inkarnationer.
Och så ser vi här också hur man sår och skördar mörk karma. Här sår man och man blir faktiskt, man dräper och man blir dräpt i samma inkarnation. Men ni ser någonting gult, en gul flamma som växer över liven. Och den gula flamman, det är liksom den gula känsloenergin, men det är också kärleksenergin eller vår humana förmåga som växer. Den växer på grund av att vi upplever lidande. Från inkarnation till inkarnation så växer vår känslokropp, vår humana förmåga. Och till sist ser ni, har kärleksförmågan blivit så stark att den mörka karmavågen kommer att neutraliseras redan i vår aura. Du har så stark och ljus aura att den dräpande vågen inte kommer att slå in i dig längre. Då har du fått syndernas förlåtelse. Du är immun mot mörk karma. Varför? Därför att du inte själv kan utlösa mörk karma. Det är ju så logiskt. Du har lärt dig läxan. Varför ska man fortsätta med läxan om man har klarat av slutprovet? Så det här är också en oerhört fin kärleksprincip. Detta att det finns en sån princip att man kommer inte att skörda allt man har gjort. Därför tänk om vi skulle skörda alla dessa djur som vi ligger bakom. Vi har varit köttätare länge och alla djur som måste dö för att vi ska få kött på bordet. Då skulle vi ju aldrig bli klar. Men det blir vi just på grund av att vi upplever så mycket annan smärta som gör att vi växer i moral och kärlek över inkarnationerna. Och till sist så har vi blivit kärleksgenin. Ja, Martinus har faktiskt också sammanställt några punkter också då i samband med den här symbolen som jag visade först från den eviga världsbilden. Han har sammansatt i 12 punkter vad vi måste uppnå och göra för att nå den efterlängtade freden. Bara korta punkter. Och den första punkten det är osjälviskhetens seger över själviskheten på alla områden. De gemensamma intressena seger över privatintressena. Om man förstår att på många ställen på jorden så går det åt det andra hållet. Vad kräver EU av Grekland för att de ska få mera lån? Jo, att man ska privatisera minsann och så vidare. Men det är inte det som kommer att vara den slutgiltiga lösningen. Utan det är verkligen så att det är de gemensamma seger som kommer att vinna till slut. Det Martinus kallar faktiskt för den kosmiska demokratiska kommunismen. Och det är verkligen visar då att kommunism och demokrati är i den terminologin samma sak. Men det är alltså en utvecklingsfråga att nå fram till det. Skapandet av en internationell demokratisk världsstyrelse. Ja, ni såg ju på första bilden att vi firar FN idag. 70 år fyller FN idag. Och det är ju det som också är en internationell världsstyrelse. Än så länge har det inte blivit helt demokratiskt och ni vet varför. Det finns länder som är starkare än FN. Till och med 5 länder som har veto, vilket är motsatsen till demokrati. Att man bestämmer, vi säger så här och alla andra länderna får bara lyda. Så det betyder att än så länge så kan inte FN vara det man vill att det ska vara i framtiden. Men det är ändå ett embryo som ska växa från världskrig till världskrig. Så det är under uppbyggnad helt enkelt. Alla länders avrustning till förmån för upprättandet av en internationell opartisk världspolis. Här har vi också ett embryo, tänker jag, lite grann i neutrala FN-styrkor. Det är väl det fint ändå att man kan alla länder bidra med FN-styrkor som buffrande zoner. Går in på olika ställen och ser till att det inte ska bli sammandrabbningar. Men återigen, det är inte så lätt. Eftersom de här länderna ofta har mera vapen och mera kraftfulla saker än vad FN har. Så det betyder, säger Martinus, att i framtiden så måste alla länder lämna ifrån sig vapen. Det finns bara en enda som får använda vapen i mera fredsbevarande syfte. Och det är just FN och de här världspolisen eller FN-styrkorna som då kan ha den möjligheten att också ha vapen för att liksom se till att hålla freden. Men kom ihåg att det också är bara en övergångsperiod innan man har kommit ännu längre där freden finns i varje människas hjärta så att säga. Olika steg
Men man förstår att avrusta alla länder, det kan inte komma än så länge, utan det kommer först efter tredje världskriget. Utvecklandet av ett internationellt öppet, inte hemligt högsta lag och rättsväsen, sammansatt av vetenskapens yppersta representanter på såväl andliga som materiella områden, vilka kan vara kvalificerande att skilja mellan abnorma handlingar och förbrytelser, och som känner utvecklingens gång och tillvarons eviga lagar, och därmed utgör en garanti för absolut rätt och rättvisa för allt och alla. Ja, även det här finns det väl lite embryo också, tänker på domstolen i Haag till exempel också, att man kan döma länder också för krigsförbrytelser och sådär, även om det vissa, även om där är vissa länder är immuna. Man får helt enkelt inte dra dem inför domstolen. Men det är liksom, återigen, det finns länder som är mäktigare än de här humana krafterna. Men det är ändå saker och ting som är på gång ändå, att man tänker på de här sakerna. Och framförallt i framtiden så kommer det också att vara representanter som har en helt annan förståelse, vara insatt i andlig utveckling och så vidare. Kosmiskt medvetna, de som har kosmiska glimtar och sådär. Avskaffandet av privatpersoners ägande av värdena till förmån för världsstatens övertagande av dessa. Ja, här skriver Martinus också att det är ju underligt helt enkelt att vissa länder kan bara sno åt sig all gas och all olja, alla mineraler, all skog och så vidare som jorden egentligen har bjudit. Alla jordens människor tillsammans rår ju om det som kommer upp från jorden, som finns i jorden. Så är det några som har helt enkelt monopoliserat och säger att det här är mitt, och så kan man då utöva utpressning åt de andra i jorden, därför att man har gjort det till sin privata egendom. Så det här är ju egentligen också, känner man igen också från Karl Marx, att det är klart att i framtiden så kommer man inte att få göra på det sättet att man säger att det här mineralen, den här gasen rår vi om, utan det är någonting som jordens alla människor har fått av jorden, dess moder så att säga. Även det här är ju en sak som får ta tid, men det är ändå någonting att sikta mot. Avskaffandet av pengar, tänk va, till förmån för införandet av individens personligen presterade arbete som enda betalningsvärde, samt kvittot härför som enda betalningsmedel för samma person. Det här är ju någonting som vi längtar efter, att vi får slut på den här konstiga ekonomismen som vi har i världen. Och det är ju så fint att i framtiden så är det helt enkelt bara vår skaparförmåga och egentligen då omsatt i tid som vi betalar med. Så när man har gjort sin arbetstid, man kommer att räkna ut att nu så finns det så här många människor på jorden som kan arbeta, och för att ha den här höga levnadsstandarden så måste alla bidra med 5 timmar i veckan. Kanske. Det låter ju mycket. Ja, men det kanske bara 4 då. Det, återigen, det beror på hur långt man tittar framåt. Men i framtiden säger Martinus att vi behöver inte jobba så mycket per vecka för att få en hög levnadsstandard. Maskinerna har tagit över väldigt mycket och klarar av de grova arbetena. Och så kan vi helt enkelt bara få ett sån här smart card, och så kan vi gå och betala överallt med vår arbetsförmåga, vår arbetstid. Så man kommer in då på affären och ska köpa grönsaker. Jaha, hur mycket kostar broccolin? Ja, den kostar 15 minuter. Sådär. Vad kostar det då? Spenaten? Ja, 10 minuter. Det är ju fint. Så dras det bara av tid från ditt kort, och alla människor har ett kort. Till och med, förstår ni, barn och gamla har fått ett sånt där kort. Och man kan gå på bio, man kan åka med alla transportmedel och så vidare. Upprättandet av en för hela världsstaten gemensam barndoms-, ålderdoms- och sjukdomsfond grundad på avdrag från arbetskvittorna. Alltså vi, alla människor som är under en viss ålder kan arbeta, är frisk och stark. Vi arbetar bara lite till så att alla barn och alla sjuka åldringar inte behöver vara i den arbetssektorn där, utan att få ändå tillgång till livets goda. Därför att vi har så att säga... Det bygger på avdrag då för alla som kan arbeta. Och återigen, det är mycket, mycket lite arbete jämfört med vad vi gör idag. Utnyttjandet av maskinerna för att förkorta den materiella arbetstiden till förmån för studiedagar och andlig forskning. Ja, tänk vad.
maskinerna. Ni kommer ihåg Kjell Höglund. Maskinerna är våra vänner. Utan dem inget paradis. Just det. Vi kommer att använda maskinerna mycket mer. De kommer att bli våra vänner. Inte som det är idag. Att de liksom bara snor arbete blir arbetslöshet av det hela. Utan i framtiden så kommer att maskiner att verkligen skapa tid för att andlig forskning, till vetenskap, till konst, till musik. Vi får tid helt enkelt till att göra det andliga arbete som vi längtar efter också. Avskaffandet av all våldspolitik och alla blodsutgjutelser. Ja, det säger sig självt också att sådana saker kommer att bli förbjudna i världsstaten. Avskaffandet av tortyr, prygel och dödsstraff till förmån för välbetänkta internerings- och uppfostringsåtgärder. Här beskriver Martinus väldigt fint detta med junior- och seniorsamhällen. Att man kommer helt enkelt att ha samhällen i samhällen som där de här juniorerna som inte riktigt har samma moral kommer att inte ha tillgång till det stora samhället men ändå leva ett liv i det juniorsamhället som har allting de behöver. Biografer, sporthallar, allt för de kultur kommer de att få i det samhället. Och det kommer också att vara människor som verkligen älskar att jobba med de människorna, socionomer och psykologer och människor som kan vara goda ideal i juniorstaten också. Alltså inte att straffa dessa yngre själar som det är idag. Utan tvärtom att man kan inte heller blanda dem i samhället. Det ser vi hur det går. Men att man har mera skyddade områden i samhället där de får leva. Det blir något helt annat. Man brukar ju säga, titta på hur länderna behandlar sina fångar så får ni se hur långt de har kommit i human utveckling. Det är lite grann så. Så det kommer också i framtiden att förändras. Utveckling av vegetariska näringsmedel, hälsa och kroppsvård, sunda och ljusa bostadsförhållanden. Redan idag så är det så otroligt tydligt med näringsforskningen som är mitt stora intresse. Att det är så bevisat redan sedan 25 år sedan har det varit infört i Dolanset att om man gick över till ren vegetabilisk kost så skulle hjärt-kärlsjukdomarna sjunka till 90%. Förstår, det som dödar de flesta människor i världen idag är hjärt-kärlsjukdomar skulle stort sett utrotas om man gick över till vegetabilisk kost. Och det, förstår ni, det är 25 år sedan man visade det, men ändå så fortsätter man med en rad olika mediciner istället. Så det är mycket, det tar tid att slå, att de här sakerna ska slå igenom, men vetenskapen finns redan där. Utveckling av andlig frihet, tolerans, humanitet och kärlek till alla levande väsen, till människor, djur, till växter och mineral. Det är lite rörande också att Martinus också tar med växter och mineral också i vår omsorg och vår kärlek faktiskt. Därför att i Martinus värld är allt levande, absolut. Martinus kunde ju till och med hålla i en kristall eller han kunde gå och titta i en affär där det fanns stenar och så här och han kunde liksom stå och uppleva salighet som strålade ut från dessa mineraliska världar. Han kunde ju med sin intuition också se de här andliga tillstånden som finns materialiserade i dessa mineraliska materier, dessa kristaller och så vidare. Ja, det var de 12 punkterna. Och det här är liksom motsatsen då till vi såg tidigare. Här kommer en dräpande energi in mot dig i den här inkarnationen. Men du har utvecklat din kärlek och moral. Du kommer inte att svara med öga för öga, tand för tand. Utan tvärtom, det är förlåtelsen. Och som en bild på det också så får Kristus vara den som också var förebilden för Martinus. Han kunde ju också förlåta allt och alla. Till och med när han hänger på korset så kan han förlåta sina bödlar. Det är liksom allt ska förlåtas. Och då ser vi också att man sår en helt ny säd. Det är den gula kärlekens färg. Och vi ser också då att vi lämnar djurriket och vi går in mot det riktiga människoriket. Vi sår kärlek, vi skördar kärlek. Det blir helt enkelt en helt ny värld. Vi ser hur den gamla världen tynar bort och jorden kommer att lyftas upp i en högre nivå. Och då är vi tillbaka där vi började faktiskt. Det här är det riktiga människoriket. Nu ser vi att alla länder med dess regeringar,
allesammans är eniga. De allesammans har riktat blicken mot världsregeringen. Det är internationalismen och kärleken som har segrat. Här i världsregeringen finns också då kosmiskt invigda väsen som ser till att det blir total rättvisa för jordens alla människor, alla länder. Ingen vetorätt här inte, utan alla är verkligen lika mycket värda och alla är verkligen inställda på kärlek och samarbete. En oerhört vacker symbol också, måste man säga. Man kan säga att en blandning också mellan känsla och intelligens, säger Martinus. Om man har en fin balans mellan känsla och intelligens, då får man tillgång till intuitionen. Och här ser man också den blåa intuitionens färg. Det är verkligen balanserad känsla och intelligens. Också intuitionen kommer fram här också i världsregeringen. Där finns det kosmiskt medvetna väsen. Och så avslutar jag då liksom med att så här kommer det att se ut också i framtiden. Alla älskar alla. Här har Martinus tagit med två män, två kvinnor och en man och en kvinna. Och det är också fint på det sättet att det verkligen är det som är grunden till att vi förvandlas över tiden här och som driver utvecklingen, som driver kretsloppet. Det är faktiskt den inre sexuella polförvandlingen som är den absoluta grunden. Nämligen att det maskulina växer hos kvinnorna, det feminina växer hos mannen. Och först när de är i total balans så har vi lämnat djurriket. Vi har blivit riktiga människor, eller Kristusväsen. Det är det som är målet, och då är vi inte längre halvväsen, utan då har vi blivit hela i oss själva. Och då kommer också alla att kunna älska alla. Vi kommer helt enkelt att älska människan i människan. Idag är vi partiska. Alla män och kvinnor är partiska. Men när vi har blivit i balans i oss själva, där den maskulina och feminina är lika stora utvecklade, då är vi inte partiska längre. Vi kan helt enkelt manifestera kärlek mot allt och alla. Tack ska ni ha. Ja, hörni, då tar vi oss